Hej, Smilla Vanilla här. I väntan på att komma med i Turf League-seriespel så upptäckte jag att någon annan har använt öppna API-et för Turf Game och skapat turfdivisions.se. Och där kommer jag direkt och här ser det ut som att jag har chans att vinna Division 4. Skillnaden mellan Turf Divisions och Turf League också är att Turf Divisions har lokala seriespel, så The Mug är också i Gävleborgs län, precis som jag. Så det här är en lokal uppgörelse. Jag tror han är rankad 11 i Gävleborg just nu och jag är 12. Så att det här ska jag nog klara av. Det betyder att jag kommer ligga en division före här. De här har också bara 4 divisioner. Turf League seriespel har 6 divisioner, men de kallar dem för division 4, 3, 2, 1, Turfettan och Eliten. Men här är division 1 det högsta. Här verkar väldigt nytt också och sidan är lite mer rudimentär, men jag tycker det finns en stor poäng med att vara med i 2 seriespel, för att det här är ett sätt att få datanördar som är själv som älskar spel att motionera. Och om man är med, om man liksom har olika seriespel och topplistor och så vidare, allt sånt kommer ju motivera en att gå ut och faktiskt röra på sig. Så att det är jättebra. Så jag går med i alla divisioner skulle jag föreslå, alla spel. Alltså gå med både i Turf League seriespel och i Turf Divisions. Jag hoppas de inte slår ihop dem. Är du med i sånt här? Berätta i så fall i kommentarerna. Tack så mycket.